Tja allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Hoppas det är bra med dig som tittar på den här videon. Med mig är det bättre nu i alla fall. Jag är fortfarande sjuk och det är torsdag den 5 januari. Jag satt här dagen efter nyår, kom ihåg, och spelade in och var asrisig. Jag hade ingen smak eller lukt och det återstår. Jag har fortfarande ingen smak eller lukt. Men det sjuka är att en timme om dagen har smaken kommit tillbaka. Så igår runt, ja typ 10 på kvällen, då hade jag lite smak en timme, sen bara försvinner igen. Så att äta mat, det är ju inte direkt roligt just nu. Men jag lever, jag överlever och det här kommer gå över snart, hoppas jag. Just nu så håller jag på och ja, matar i med massa jävla vitaminer. Jag gör fruktsallad, jag har köpt multivitamin på brus, jag har köpt multivitamin på tablett. Alltså du vet, jag försöker bara återhämta mig, ta det så lugnt som möjligt och ja, komma tillbaka in shape så att säga. Just nu har jag inte kunnat träna sen förra torsdagen. Och det är ju skitsurt för att jag hann precis träna en vecka efter mitt långa uppehåll, så blev jag sjuk på det. Och det är inte så jävla roligt, för nu när jag kommer tillbaka igen då kommer jag ju få börja på samma ställe som jag började på när jag började igen. Men ja, vad ska jag göra? Alltså man kan inte göra så jävla mycket åt det. Huvudsaken är att jag lever och mår bra. Och jag tänker att vi ska köra en liten snackvideo idag. Det är väldigt många som skriver på DM. Uppdatera mer om ditt liv. Säg hur det går med drogfriheten. Idag är det 4 veckor drogfritt. Och fan vad bra det känns. Ska jag vara ärlig? Det känns liksom som att det är 4 månader sedan jag tog en drog typ. Alltså 4 veckor känns som en evighet. Och att det känns som en evighet, det är för att du har fått gå igenom så himla mycket. Både psykiskt och fysiskt. Man har ju mått skit första veckan, första 2 veckorna. Och sen de här 2 veckorna nu, det har gått lite mer på räls har det gjort. Men jag vet inte, men det känns som tiden har gått så jävla långsamt. Men det är bra, vi står här idag och det är 4 veckor och det kan ju inte bli bättre. Alltså varje dag är en seger. Det får man tänka, varje jävla dag är en seger. Och idag har jag äntligen möte med beroende igen. För nu har det ju varit jul, nyår, alla varit lediga och så vidare. Så jag har inte varit där på typ 3,5 vecka. Senast jag var där hade jag varit drogfri i några dagar bara. Så att det ska bli kul att gå och träffa de personerna som man har möte med. Och liksom säga att jag har varit drogfri 4 veckor nu. Och jag kommer även ge ett pissprov idag som intygar på att jag är ren. Vilket ska bli jävligt gött. Man, alltså det låter sjukt att säga att man ser fram emot att dra fram snoppen och kissa in mugg när någon sitter och kollar. Men det känns som en seger som sagt. Det känns som att jag har gjort någonting bra. Det känns som att jag kan vara stolt över den resan jag har gjort hittills. Och videon som jag la upp den 1 januari, dagen efter nyår med andra ord, berättade jag för er att jag hade druckit några öl. Och det var ganska många som reagerade på det. Och jag har full förståelse för det. Och ni ska veta det, att jag uppskattar det så in i helvete. Att ni är ärliga. Att ni säger som det är. Att alkohol är också en drog. Och det håller jag med om. Men det är ingen drog som jag har haft problem med. Men det, jag ska inte försvara någonting här nu. Men grejen är att jag lär mig fortfarande. Som sagt, jag har varit drogfri i 4 veckor. Och jag kommer lära mig mer och mer för varje dag som går. Av hur jag kan undvika och sätta mig i dåliga situationer. Och ni ska veta det, att varenda jävla tips och råd ni ger mig, jag läser allting, även om jag inte svarar er alla. För att det är så oerhört många som skriver. Jag trodde aldrig att jag skulle få så bra feedback genom att gå ut med allt det här. Men jag lär mig som sagt, och jag känner också så här att jag kan inte sitta och ljuga i en video. Alltså, jag hade lika gärna kunnat säga att men jag drack inte. För att jag visste att kanske folk skulle reagera. Men jag känner så här att jag går ut med mitt liv. Jag blottar mig för er. Och då är det så här, då är det ärlighet som gäller. Jag tänker inte sitta och ljuga för er. Så att om jag gör ett misstag, då kommer ni få veta det. För att det här är ett, alltså det här är ett steg på min resa. Och det är genom att vara ärlig. Ärlighet är det som tar dig längst. Och jag tänker fortsätta i det spåret. Men som sagt, jag har tagit åt mig av det ni skrev och jag har tagit en funderare på det och som sagt, jag lär mig för varje dag. Men idag i alla fall när jag vaknade upp, jag vaknade upp i typ 10 första gången. Och du vet, jag bara kände så här, det här är en sån jävla dålig dag. Dels att jag var sjuk fortfarande, vilket gör att man blir sned som fan. Men sen hade jag någon väldigt så här obehaglig, kraftig ångest. En sån där ångest, du vet, som bara satt här uppe.
Och jag har ju sagt tidigare att jag ska liksom ta i tur med min ångest och tänka vad är det jag har ångest över och så vidare. Men den här gången så bara, nej jag vet inte vad det är. Men det slutade med att jag låg i soffan 2 timmar ungefär och bara stirrade rakt in i väggen eller rakt upp i taket. Och du vet, det var som att man bara ville gråta hela tiden. Det var så här, allting känns så meningslöst idag. Men det var bara att gå upp och liksom just nu när man är sjuk, man kan inte göra så mycket. Men det gäller fortfarande att ha rutiner. Så jag gick upp, diskade, städade, jag ska snart gå ner och tvätta. Ja men du vet, bara genom att gå in och ta en dusch när du har ångest. Det hjälper så in i helvete. Ta en dusch, ja men typ ta hand om din hygien, borsta tänderna, raka dig, gör vad fan som helst. För då känner du dig lite mer som en ny människa. Går man runt med en jävla morgonrock i lägenheten, då känner man sig som en jävla pissluffare, det gör man. Men nu känns det bättre i alla fall. Och jag ska bort till Sofia senare ikväll. Jag har även sökt ett jobb idag. Så att jag har ändå fått saker gjort, även om jag vaknade upp och kände så här att jag kommer inte orka någonting idag. Så det var bara liksom göra någonting åt det. Och det känns bra. Det känns bra att jag har kommit till den punkten att jag ändå bröt barriären och gjorde något åt det. För innan har det varit så här. Nej, nu ska jag bara ligga och tycka synd om mig själv. Och förut när jag höll på med droger, då kunde jag alltid dämpa min ångest. Jag kunde fly från mina känslor. Och grejen är den att när du tar droger, alltså jag tog ju droger dels för att jag älskar ruset av droger. Jag älskar att vara bäng, jag älskar att vara påtänd. Ja men du vet, jag älskar ruset av droger. Och sen dels så blir det ju att när du håller på med droger en längre tid, då mår du ju dåligt av det. Och till slut försöker du bara dämpa den där dåliga känslan, den där ångesten. Du mår så jävla dåligt och då vill du bara ta mer och mer. Tänker typ att mitt synfält när jag var mitt i det jämfört med nu när jag varit drogfri i 4 veckor. Det är att synfältet var ungefär så här. Alltså man såg typ ingenting. Man visste inte vad som hände runt omkring en. Man hade ingen aning om vad som hände i världen, för jag läste inte Aftonbladet. Det enda jag tänkte på när jag vaknade, det var vad ska jag fixa idag? Hoppas min kran har, ja men du vet, hoppas någon kontakt har någonting, bara jag kan få tag på någonting, för annars är hela dagen förstörd. Nu när jag vaknar upp, alltså det är som en helt ny värld. Jag ser allting runt omkring mig. Jag hör saker, jag ser saker. Ja men du vet, det är som att kliva in i en helt ny värld och det är så fruktansvärt skönt, ni anar inte. Man tar åt sig så mycket mer information. Man är mer trygg i sig själv. Ja, alltså livet blir så mycket bättre utan skiten. Och sen kan man sitta vissa dagar när ett sug kommer. För jag har fått mycket drogsug de här dagarna, det har jag fått. Och även om man vill bort från skiten, man hatar skiten, så kommer drogsuget för att det sitter här uppe. Det sitter bara här uppe. Det är hjärnan som försöker lura dig och komma dit igen. Och det jag gör nu när jag har fått ett drogsug de här dagarna när jag har varit hemma och bara, ja men du vet, bara suttit hemma och chillat, jag har varit sjuk liksom. Jag satt mig ner, blundat och räknat till 20. Och så har jag tänkt samtidigt på all skit som jag har varit med om. Allt negativt, det sämsta du kan tänka dig som har orsakats av de där drogerna. Och andats långsamt samtidigt. Och det har faktiskt hjälpt. Jag tänker hela tiden. Nästa gång du hamnar i skiten, då kanske du inte kommer hit igen. Då kanske du dör. Du kanske tar en överdos. Du kanske förlorar så mycket så att du helt enkelt orkar inte ta det upp igen. Man ska ta tillvara på den andra chansen man får. Och det här är inte min andra chans, utan det här är nog min fjärde, femte chans. Av all skit som jag har gjort. Svikit människor. Gått bakom ryggen. Ja men du vet. Man blir så jävla konstig när man håller på med skiten. Och en sak vill jag också säga här när jag sitter och pratar. Det är att jag har fått en del som har skrivit till mig på DM. Ja men det kan vara unga. Det kan vara folk som kanske bara håller på ibland. Du vet som säger att ja men det är inte så farligt om du röker ibland, det är inte så farligt om du tar en lina när man festar en gång i helgen. Om du kan hålla dig till det, då kanske det inte är så farligt. Men det är skillnad på folk och folk. Jag är den människan, om jag tar en lina, då vill jag ha mer och mer och mer hela tiden. Om jag röker, ja jag kan hålla mig en period.
till att kanske röka på kvällen, göra allting man ska göra under dagen, alltså sina vardagliga sysslor. Men till slut räcker det med ett snedsteg, det räcker med att jag blir lite deppig, det räcker med att jag är hemma en dag. Ja, men då börjar jag dagen med att röka och då är jag fast igen och då kommer jag fortsätta alla dagar sådär. Alla människor är vi olika. Jag är den som, när jag får någonting som jag tycker om, då blir det 100% på det. För att jag har ingenting mitt emellan. Och som sagt, när jag har varit drogfri i 3 månader, då kommer jag få en ADHD-utredning. Och jag tror att det kommer hjälpa mig extremt mycket. För det har varit så här ända, alltså sen jag var liten. Det räcker med att gå tillbaks när jag gick i högstadiet. Ja, men typ när jag gick i 6:an först på mellanstadiet. Det var då jag började spela CS. Och då tyckte jag det var skitkul. Jag kunde fly in i spelet, bedöva mina känslor och allting runt omkring. Alla problem som fanns runt omkring, det försvann när jag satt och spelade. Och det är där allting började. Och där slutade det ju med att där pajade ju hela min skolgång i hela högstadiet. Och så är det med droger med. Så är det med allting. Så är det med pengar för mig. Alltså, allt. Och det är fett jobbigt. Och jag är 31 år, jag vet. Jag är mycket äldre än många av er som tittar på den här videon. Och många säger så här kanske att, ah men fan, skärp till dig, tänk till. Det funkar inte riktigt så när man funkar så som person. Och jag hoppas på något sätt att jag kan få hjälp med att hitta det där mellanstadiet. När jag tycker någonting är roligt, som sagt, då går jag in all in för det. Och det spelar ingen roll om det är något positivt eller något negativt. Det kan vara vad som helst. Jag vill hitta någonting för mig som inte tar in droger i bilden. Samma sak ADHD. Det finns ju väldigt mycket medicinering med Elvanse och allting. Och jag vet som sagt inte, jag har inte testat att ta en Elvanse bara, eller medicinering man ska göra om man har ADHD. När jag har tagit Elvanse, liksom, då har jag sänkt en hel burk på 1-2 dygn. Då är man ju liksom riktigt påtänd. Men när du tar ner dig i magen, då förvandlas det till amfetamin. Och när jag pundade det där, då var det liksom där jag ville åt. Så jag sänkte ju hur många tabletter som helst. Men jag har ju aldrig testat att ta en normal dosering och se hur det känns för mig. Om jag kan landa lite. Kanske bli lite mer så här, ja men, hitta det där mellantinget. Jag vet faktiskt inte. Ni som har ADHD, ni som tittar på den här videon, kan gärna kommentera vad ni käkar för medicin. Vad som hjälper för er i eran vardag. Så fort jag bara tappar allting, då blir det så här att jag börjar på ruta 1 hela tiden. Det kan inte vara så här att, ja men, shit. Jag börjar tänka då hela tiden så här att, fan, vad ska jag göra nu? Varför är det så här? Ja men du vet, huvudet brinner. Det är bara jobbigt och, som sagt, jag vet nu vad jag kan göra. Som sagt, när jag får ett drogsug, träna, sätta mig och spela. Ja, nu menar jag inte online-casino eller någonting, utan nu menar jag dataspel. Jag spelar mycket CSGO. Och där kan jag säga att det har hjälpt mig som fan de här dagarna med. Jag har spelat ganska mycket. Eller, nu har jag inte suttit och spelat 15 timmar om dagen, utan jag har väl kanske spelat en game 4 timmar per dag. Och så länge det hjälper mig att hålla mig borta ifrån droger, så känner jag att det är okej. Bara du skiter i att ta droger. Och sen har jag hållit mig väldigt, väldigt mycket för mig själv. Innan har jag alltid varit så här att jag vill vara med folk. Jag kan inte vara ensam. Ensamheten har ju varit det som har dödat en. Alltså man har ju aldrig varit ensam på så sätt att man inte haft några vänner eller någonting. För jag tänkte på det igår. Eller i förrgår. Alltså hur jävla många människor jag har runt omkring mig. Inte bara vänner och familj, utan alla är följare också. Tänk dig, det finns alltså människor som inte har någon. När de går in på sin Instagram, de har ingen som har likat deras bilder. De har ingen som har skrivit till dem på DM. Ingenting, det är helt noll. Så jag ska vara jävligt glad att jag har alla er. Att jag har mina vänner, jag har min familj. Och den här grejen med att vara ensam nu, det har varit skönt tycker jag. Helt ärligt, alltså jag älskat att vara själv. De enda personerna jag varit med, ja det är de på jobbet då, när jag har varit på jobbet. Och sen Sofia på fritiden. Jag har inte umgåtts med någon annan. Och jag känner så här, det gör ingenting. För jag känner att vara själv nu, det är det bästa jag kan vara. Det är det bästa som jag kan göra. För att jag hinner då att samla upp mig. Jag hinner att tänka mycket liksom på vad jag vill,
hur jag vill ha det. Och ja, ni vet, man hinner att rannsaka sig själv på ett helt annat sätt. För är du med folk hela tiden, då är det, då hinner du aldrig liksom fokusera på dig själv. Och just nu känner jag att fokusera på dig själv, det är A och O. Och tyvärr så har jag inte hört någonting från socialen än om behandlingshem. Det kan ta lite tid. Men de sa någon gång efter nyår kommer jag få svar. Men jag kan förstå att det är väldigt många som sitter i min sits. De har mycket jobb med annat också. Så att jag får ta det tid det tar. Det är ingenting jag går runt och grubblar på, utan som sagt, blir det behandlingshem, då tar jag det. Blir det inte behandlingshem, då är jag fine med det. För då löser jag det här på mitt eget sätt. Och vi kommer göra det tillsammans. Jag har så många människor runt omkring mig som hjälper mig nu. Och jag kommer inte sabba den chansen den här gången. Jag kommer verkligen inte göra det. Och fan, vad som än händer, jag kommer att stå stark i det här nu. Jag kommer göra det. Ja, men det var skönt att snacka lite. Som sagt, jag har varit sjuk nu, så jag har inte kunnat spela in något supercontent. Men det är många av er som vill ha en sån här video och bara sitter och snackar lite skit. Jag fick ju 500 likes på den där videon när jag var i det där ödehuset. Och jag kommer att spela in en live. Jag kommer livestreama ifrån den här kanalen samtidigt. Jag sitter själv i det där huset. Om 2 veckor ungefär. Vi har inte spikat datumen, för det handlar om att det är många som måste kunna samtidigt. Alla jobbar olika och så vidare. Och sen måste det vara utrustning. Men om ungefär 2 veckor, jag kommer gå ut med datumet i någon kommande video. Och promota det ganska mycket. Då kommer jag köra live i det där huset. Och det kommer bli så sjukt alltså. Och jag hoppas att vi får in många tittare. Och jag kommer även spara liven och klippa ner den lite till det som inte hinner se det. Men som sagt, glöm inte att prenumerera. Glöm inte, ge en tumme upp. Har ni några frågor eller vad som helst, ställ dem i kommentarsfältet. Jag kommer svara på dem i någon video. Antingen svarar jag i kommentarsfältet om jag har tid. Eller så kan jag ta upp frågor i någon kommande video. Så kommer ni få svar på det. Och tveka som sagt inte på att skriva till mig, ni som sitter i samma situation. Skriv till mig. Få ut det ni känner. Och liksom, vi finns för varandra. Vi som lider av samma problem.